Uppgift nummer 7, förenkla. Då har vi A där. Då har vi 14, x subtraherar med 7, dividerar med 2x, subtraherar med 1. I 14 det finns 2x och vad är det? 7 där. Och här är det 7 och 1, så har vi gemensam faktor som är 7. Så har vi 2x subtraherar med 1, dividerat med. Vi kan gruppera den i 2x subtraherar med 1, så den här blir 1, så har vi bara 7. Ska vi titta på B. Här har vi 2x och 7 till 2 subtraherar med 18, dividerat med x är därmed 3. Här finns det 2x och x. Här finns 9 och, nej, 6 och 3. Nio och två kanske. Ja, det är bättre. Så har vi två som är gemensam faktor bara. Så har vi två. Så har vi x upphöjt till två, så tar jag med 9. Och sen har vi x adderat med 3. Men den här delen som jag ringar in nu, är differensen av två kvadrater. Det betyder att jag ska använda omvänd konjugatregel. Så har jag två, sen två, nej, förlåt. X adderar med 3 och sen x subtraherar med 3. Dividerat med x adderar med 3. Som jag grupperar den, så den här blir 1. Där är jag 2 multiplicerar med x subtraherar med 3. Ska vi titta på C? Oj, det skulle jag ha rätt. Där är jag. C. Så har vi x. Dividerar med 2, förlåt. X dividerar med 3. Subtraherar med x dividerar med 12. 2 kan gå till 12 genom att förlänga den med 6. 3 går till 12 också genom att förlänga den med 4. Så ser jag nu att jag har likadana, eller samma nämnare. Den heter minsta gemensamma nämnaren. Så har jag 12 där. Så har jag 6x, adderar med 4x, subtraherar med x. Så har jag 9x, 9, x, 12. Om jag dividerar båda med 3, så har jag 3x, 4. Ska vi titta på D? Här då. Så har vi x subtraherar med 1, dividerat med 1 subtraherar med x, adderar med 1, adderar med y, dividerar med y, adderar med 1. Här, de är nästan lika, de är nästan lika. Så har vi, men om vi kan ta den här, vi kan ta bort ettan utifrån parentesen, eller ja, kasta bort negativen om man säger så. Utifrån parentesen så har vi positiv 1 subtraherar med x, därför negativ multiplicerar med positiv. Så får vi negativ här, negativ 1. Sen negativ negativ får vi positiv, det är därför att det är på grund av det. Och sen har vi 1 subtraherar med x. När det är positiv sådana, allting är positiv, det spelar ingen roll. A plus B är lika med B plus A. Egentligen. Den heter kommutativ. Så har vi A plus Y, dividerat med 1 plus Y menar jag. Dividerat med 1 plus Y. Grupperar jag den, grupperar jag den. Den här är 1, den här är negativ 1. Så har jag negativ 1, adderar med 1, då blir det 0.